Klockan är 1:30 på natten. Olycksplatsen är utmärkt med en vit pafflåda på en av plogpinnarna. Ni kommer här och får följa med på ett eftersök över översvämmade diken, åkrar, folks trädgårdar, över landsvägar och genom skog och snårig terräng. Eftersöket avslutas förhållandevis bra, men det kunde ha varit ett betydligt bättre avslut för Hector som genomförde ett exemplariskt eftersök, men en husse som inte riktigt litade på sin hund. Hector är en 2,5 år ung, släthårig foxterrier. Vi har tränat viltspår i 1,5 år. Eftersök började vi med för cirka 1,5 månad sedan. Jag försöker med hjälp av pannlampan se ifall att jag skulle se några ögon lysa i mörkret längre bort. Så här långt har jag inte sett skymten av något rådjur. Än så länge känner jag mig trygg i Hectors spårarbete. Bilisten som krockade med rådjuret har bekräftat att hen såg när rådjuret sprang iväg över åkrarna. Vid det dike som vi strax kommer att se hade jag lite beslutsångest hur jag skulle ta mig över. Jag stod och funderade på ifall det fanns andra vägar att ta sig över. Till slut insåg jag att det fanns bara ett sätt och det var att hoppa. Här markerar Hector blodspår nummer 2. Vänta lite. Vart? Så här går det till i ett eftersök. Spåret går vidare in i en trädgård och vi går igenom denna trädgård och fortsätter sedan i grannträdgården innan vi kommer ut på landsvägen. Vi kommer även här att passera eftersökets 3:e blodspår. När vi når det här staketet blir jag lite fundersam över om rådjuret faktiskt har lyckats hoppa över det här utan att lämna något blodspår efter sig. Jag får hjälpa Hector över för att han ska kunna fortsätta spåra på andra sidan. Vid den här platsen så får Hector ägna en liten stund till att reda ut var spåret går. Vilket får mig att lite fundera över om han faktiskt är på rätt spår fortfarande. Vi har inte sett något blod här, vilket jag tycker det borde vara. Och med hans ringa erfarenhet av eftersök vore det inte helt otänkbart att han har tagit upp ett annat spår. Men så länge han visar intresse för att fortsätta spåra så följer jag efter och ser vart det leder. Här går jag och tittar ner i gräset i hopp om att se något spår av blod. Spårterrängen har så här långt varit till belåtenhet. Lite halt på sina ställen.
Nu kommer vi till den tuffa terrängen i detta eftersök. Nu ser jag på Hector att vi börjar närma oss rådjuret. Här ser ni ögonen lysa från 2 rådjur borta i mörkret. Det första rådjuret springer iväg. Det som inte syns i filmen är att det andra rådjuret också springer iväg. Jag väljer att släppa Hector. När vi nu har 2 rådjur framför oss är jag osäker på hur Hector kommer att fortsätta spåra. Det springer förbi ett rådjur som ser friskt ut. Jag hoppas att det inte är det som Hector är efter. I så fall är jag övertygad om att han har följt efter fel rådjur. Hector är efter det rådjuret som just har sprungit förbi mig. Jag väljer att avbryta här i tron om att vi tappar bort det rådjur som är skadat. Hector vill inte ge upp. Han visar tydligt att han vill fortsätta spåra rådjuret. Men jag är lika envis jag och tvingar honom att avbryta. Vilket jag får äta upp när vi bara några meter bort hittar rådjuret liggandes bland granarna med vänstra bakbenet helt av. Vad du är duktig.